Då ska jag förenkla så långt som möjligt här. Jag ser ett minustecken före parentesen och då kan jag ta bort parentesen. Om jag byter alla tecken inne i parentesen så jag har 3x och så sen minus x plus minus, det blir minus här, så det blir 5 där. Så 3x minus 1x, det blir 2 stycken x och sen då minus 5 här på slutet.